Hej allesammans, Roger här. Nu är det dags för det 5:e Hur du spelleder-avsnittet. Fokuset för detta avsnitt var att skapa spelvärldar och hembränning. Men eftersom dessa två ämnen är mycket större än jag förväntade behöver jag dela in dem i 2 delar. Jag kommer gå igenom att skapa spelvärldar först. Det finns så mycket att prata om här, så vi kör igång direkt. Att skapa världar. Varför skapar vi dem? Några gör det för att tillfredsställa sin kreativitet. Andra är glada amatörförfattare som vill uppleva sina egna fantasivärldar via sina vänner. En del vill skapa nya underverk för sina spelare att uppleva och upptäcka. Oavsett vad ditt skäl är så behöver du veta att skapa en spelvärld för en D&D-kampanj är inte samma sak som att skapa en värld för en bok, eftersom din spelvärld är något som dina spelare aktivt deltar i. Ställ inte något framför dem såvida du inte vill att låta dem ha sönder, omforma eller döda det. Jag säger detta av ren princip och utifrån erfarenhet. Innan vi går vidare, låt oss ta en titt på för- och nackdelar att använda en redan skriven plats och att skapa en egen värld. En stor färdigpublicerad plats innehåller samhällen och varelser som formats av den världens geografi, ekonomi, politik, religion och magi. När du köper en källbok är världen redan färdigbyggd åt dig. Allt du behöver göra är att betala med dina egna förtjänta pengar för att köpa rätt bok för tillfället och världen du vill ha. Vilket kan bli dyrt om du fortsätter köpa dessa typer av böcker. En del av dina spelare kanske känner till världen du investerat i, vilket kan göra det lättare för dem att hänga med i något de känner igen. Å andra sidan, en egen värld kan ingjuta en känsla av förundran hos dina spelare, allt eftersom de utforskar den unika geografin och möter nya varelser. Den kan även skräddarsys till att passa dina spelare utifrån vad de föredrar och du kan komma undan med att återanvända statistisk information lättare med ditt egna material. När vi säger att bygga en värld innebär det inte nödvändigtvis att bygga en helt ny värld. Din värld kan vara en kontinent, ett kungadöme eller en stad där alla händelser dina spelare upplever sker. Världen kan till och med vara placerad i ett redan existerat sammanhang, till exempel Forgotten Realms eller Dark Sun. Så det du gör är att bara bygga vidare ovanpå redan etablerad fakta kring sammanhanget. George R.R. Martin har sagt att det finns 2 typer av författare, arkitekten och trädgårdsmästaren. Arkitekten planerar allt i förtid, genom ritningar och text innan den sätter igång med byggandet. En trädgårdsmästare gräver ett hål, sår ett frö och vattnar det. Han eller hon vet vilken typ av frö som är satt, men kommer veta hur många förgreningar som kommer finnas först när plantan fått växa. George anser själv vara en trädgårdsmästare. Inom världsbyggande för kampanjer finns det också 2 liknande sätt. Uppifrån och ned och botten upp. Uppifrån och ned-sättet börjar med att ställa storskaliga frågor såsom: är världen en planet? Hur mycket magi finns det i den? Vilken sorts varelser och folkslag bor där? Det finns många källor som berättar hur du skapar en värld med uppifrån och ned-sättet. Matthew Colville gör detta till exempel på sin YouTube-kanal. I princip tillämpar du dina kunskaper i geografi, ekonomi och sociologi för att skapa generella egenskaper för den värld du skapar. När du har förberett allt kastar du dina spelare in i den världen för att låta dem uppleva den. Om magi har stor utbredning kan magiskolor hittas på vanliga ställen till exempel. Botten-upp-sättet börjar med att skapa NPCer och händelser du vill att dina spelare ska få uppleva. Sen skapar du historia och fakta ur ett större perspektiv som är sammankopplad med dem. Sist så länkar du samman allt för att skapa en berättelse som har en röd tråd. Självklart behöver du inte använda enbart ett av dessa verktyg. Jag brukar använda båda, men i regel använder jag botten-upp-metoden när jag vill skapa fakta som har bestående verkan, positivt som negativt. Poängen med att ha en välbyggd värld är att NPCers beteenden och händelser som sker känns rimliga, så att dina spelare kan följa världens mönster och komma på logiska lösningar för den världen. Men var försiktig så att du inte drabbas av vad fantasyförfattare kallar världsbyggarsjuka. De som drabbas av det är så uppslukade av att skapa detaljer för världen att de glömmer att skapa en handling. Samma sak gäller rollspel. Kom ihåg att skapa äventyret. Vad är poängen med en vacker konstruerad värld om allt dina spelare kan göra är att vara passiva åskådare? Att bygga för mycket på världar kan leda till sessioner där information öser över spelarna. Undvik detta, för D&D är ett spel och att lyssna på historia är det inte. Detta är varför många författare använder isbergstekniken när de skapar världar. Läsaren kan se toppen av isberget, men de vet att det finns något mycket större kopplat till det. På det här sättet blir världen du skapat inte för mycket för dina spelare
och de kommer i sin tur kunna fokusera på äventyret. Denna teknik kan också minska mängden arbete du behöver göra. Du behöver bara skapa de delar spelarna ser och interagerar med. Om de frågar vad som är under den där delen av vattnet, så berätta för dem att de snart kommer få veta det. Sen skapar du det inför nästa session. Detta är så gott som botten upp-metoden i sin helhet. Låt mig nu visa hur jag skapar världar. Jag brukar sällan börja med att skapa en helt ny värld. Istället brukar jag fundera på vilken upplevelse jag vill skapa för mina spelare och skapa ett övergripande tema. Vad jag nu kommer visa är ett exempel på ett äventyr jag skapat. Jag började med idén att en legendarisk hjälte var fången i ett isblock och att spelarna skulle rädda honom. Det lata sättet att göra det här är bara att placera några arktiska monster mellan honom och spelarna. Och så var äventyret klart. Men sällskapet jag spelleder har en bard och många av mina spelare gillar social interaktion. Så jag tänkte att det borde finnas ett sätt att lösa äventyret genom förhandling. För att det ska vara möjligt behöver hindret som står mellan spelarnas mål vara tillräckligt smart för att prata med spelarna. Jag valde en Yuki-onna, ett övernaturligt snöspöke från japansk folklore, för tanken tilltalade mig. Så det här beslutet ledde till att äventyret utspelar sig på en ö inspirerad av japansk kultur. Det innebär i sig att världen jag skapat har en japanliknande civilisation, vilket i sig skapade möjlighet till att det finns andra kulturer från jorden. Sen behövde jag komma på NPC:ns mål och motiv för att hålla hjälten fastfrusen i is. Vad sägs om att Yuki-onnan är förälskad i hjälten och vill ha honom där så länge som möjligt? Nu börjar jag komma på några möjliga alternativ för mina spelare att lösa äventyret. De kan förstås komma på en egen lösning, men jag behöver åtminstone några ledtrådar förberedda utifall att de inte kommer på något själva. Alternativ 1. Förhandling. Få henne känna skuld för att ha fängslat hjälten i is. Alternativ 2. Slåss mot henne och vinn striden. Inte dåligt. Vi börjar närma oss ett äventyr. Men det verkar för enkelt enligt mig. De kan fortfarande se henne som bara en galen kvinna som är fast i en ensidig blind förälskelse. Om jag känner mina spelare rätt så räcker det för dem som anledning till att bara döda henne. Jag vill inte heller att samtalet de har ska ta slut för fort så att de bara kastar sig in i det första alternativet de finner lämpligast. Lösningen blev att jag gav henne en lich statblock, plus att hon kan flyga. Detta skulle göra henne tillräckligt farlig för nivå 14 karaktärer, vilket gör förhandlingsalternativet mer lockande för tillfället. Det är en dödligt farlig strid, men den går att vinna. Enbart strid är ofta inte så kul. Jag vill lägga till något i miljön som belönar spelare som är observanta. Så jag la till ett magiskt svärd som de kan använda för att utbringa stor skada mot henne. Det vore inte logiskt att låta det bara ligga där utan en anledning. Så jag antar att hjälten hade det med sig. Klart. Att planera en strid är ganska lätt, så jag går tillbaka till att slipa förhandlingsalternativet. Hur kan spelarna övertyga henne? Jag antar att de kan få henne att ångra vad hon har gjort. Men om jag ska vara ärlig, personligen tycker jag att fängsla en enda kille i is är inte något banbrytande. Han är bara fast där tills han blir befriad, så det måste finnas en hake. Låt säga att han har en fästmö som väntar på honom där hemma. Just nu framstår Yuki-onnan som en enkel vilseledd dåre och han som ett oskyldigt offer. Det låter för enkelt enligt mig. Låt oss skruva till det lite för spelarna och lägga till ett moraliskt dilemma. Låt hjälten få känna skam genom att göra det till en kärlekstriangel. Plus, hon har blod på sina händer för att hon behöver mänskliga offer för att behålla sina krafter. Därefter kopplar jag samman alla delar för att skapa en sammanhängande bakgrundshistoria. Detta var vad jag kom på. En gång för länge sedan fanns en berömd hjälte som begav sig för att hämta islotusen från berget Yakumo. Det var det enda botemedlet från en dödlig sjukdom som han och hans trolovade led av. Han hade ett halvår på sig att lyckas med detta innan de båda dog en mycket plågsam död. Tillsammans med sin pålitliga kompanjon vid sin sida färdades de till Yakumos iskalla topp för att slåss mot Yuki-onnan, ett blodtörstigt monster som vaktade islotusen. Med sitt svärd i hand, strålande solen, lyckades han lätt besegra härskarinnan av isherrgården. Men segern vändes fort till förtvivlan då hela herrgården höll på att rasa samman. De var på väg att begravas levande. Tack vare sin kompanjons kvicka tanke tog hon på sig Yuki-onnans förbannelse för att rädda hjälten och hon beordrade allt av is att inte göra dem illa. Hon gjorde inte detta enbart av lojalitet, utan kärlek. En känsla de båda kände, men hjälten kunde inte dela den med henne för hans kärlek till sin trolovade var större. Detta visste både hjälten och kompanjonen om. Efter att ha hittat skatten längst ner i djupaste delen av herrgården
lärde de sig 2 förrädiska saker. Islotusen kan bara rädda en person från den dödliga sjukdomen och väktaren skulle dö om blomman fördes bort från herrgården. Våndan över valet fick hjälten att bryta ihop. Den nya Yuki-Onnan grät strida tårar, för de förstod hjälten tillräckligt väl för att veta att han skulle dö eftersom han inte skulle kunna leva med sig själv om han inte offrade sig för att rädda sin trolovade. Vetskapen att hon inte kan få vara med hjälten gör att hon ger ett förslag. Att stanna med honom en säsong och sen låta honom återvända med islotusen till sin trolovade. Med tungt hjärta går hjälten med på detta, men hans tillit förråddes. När hjälten låg och sov förseglades han i magisk is, bara för att väckas en gång om året så att Yuki-Onnan kunde få ha honom intill sig så länge som möjligt. Han kunde inte genomskåda lögnen och lever sina kvarvarande dagar allt eftersom åren går. För att bibehålla islotusens kraft behöver Yuki-Onnan blodet från ett oskyldigt offer var 700:e dag. 40 år har passerat då en grupp äventyrare beger sig för att hitta den försvunna hjälten. Jag inser att jag gått över till historieberättande. Ursäkta. Jag är ganska nöjd med hur min bakgrundshistoria blev. Jag kan hålla på att lägga till detaljer i evighet, men jag inser att det inte behövs. Jag kommer överösa mina spelare med information om jag vill att de ska förstå sammanhanget och känna medkänsla med Yuki-Onnan. Jag kan använda bybor eller gamlingar för att föra över en del av informationen jag vill att mina spelare ska veta. Men det verkar inte logiskt. Varför skulle de veta så mycket om NPC:ernas tankar och känslor samt allt som hänt hjälten och Yuki-Onnan de senaste 40 åren? Att Yuki-Onnan berättar sin bakgrundshistoria för spelarna verkar inte så troligt, så jag behöver komma på en ersättare. En dotter, som är ett oskyldigt litet barn spelarna kan bli vän med. Hon måste vara omtyckt, så jag gör henne söt, fast läskigt söt, för att göra henne mer intressant. Hon föddes när hjälten var fastfrusen, så hennes pappa vet inte ens om att hon finns. Hennes närvaro ändrar dessutom dynamiken i berättelsen lite. Det innebär att om spelarna dödar Yuki-Onnan så kommer de göra det lilla barnet föräldralöst. Samtidigt kan barnet bli en enkel lösning på spelarnas dilemma, för de kan använda dottern som gisslan för att få Yuki-Onnan att kapitulera. Mina spelare våndades över detta, men de använde henne som sköld för att vinna dagen. Och det, mina vänner, värmde den djupaste delen av mitt väsen. Jag brukar inte försöka få mina spelare att må dåligt, men när jag gör det är det för att skapa den där riktigt saftiga dramatiken. Och detta var hur jag skapar världar med hjälp av botten-upp-metoden. För att sammanfatta, jag börjar med att fokusera på mina spelare och ställer frågan: vad behöver jag göra för att få mina spelare att interagera så att världen jag skapar har en mening? Sen skapar jag aktiviteter utifrån vad de tycker om att göra och sen väver jag samman allt. Det är nästan som om jag hittar på saker allt eftersom de sker. Bara nästan. Så länge det finns saker som kan få bestående påverkan för berättelsen kan jag bygga på min värld utifrån de val mina spelare gör. Då så. Det var allt för den här gången. Nästa video i serien kommer handla om konceptet hembryggning. Om du tyckte om den här videon, ge den gärna tummen upp. Om du inte prenumererat än, gör gärna det och bli meddelad när nästa video släpps. Roger över, Roger ut.